Tillbaka till Sverige. Moderaterna vill göra om den snart 60 år gamla brottsbalken och se över hela straffsystemet. Förslaget ska tas upp på partiets stämma i slutet på oktober. Utgångspunkten är att farliga brottslingar generellt ska dömas till hårdare straff. Och då krävs en ändring av övergripande regler i lagstiftningen enligt Moderaterna. Det finns som en generell regel när det gäller brott och straff att om en domstol kan hitta skäl att undvika fängelsestraff så ska man undvika fängelsestraff. Det är en konkret princip som vi vill ta bort. Tar vi bort den så kommer inte normalläget eller utgångspunkten för en domstol vara att hitta andra straff än fängelse, utan då kommer fängelse snarare vara utgångspunkten.